Hej, Linda Hallberg här. Idag så ska jag visa hur man kan göra ett schysst litet sår inför Halloween så här. Och men faktiskt lite enkla medel så här som man, ja, det är ganska mycket enklare än vad man tror egentligen. Det gäller bara att ha lite fantasi. Så det är bara att hänga med, så kör vi. Så det jag börjar med är att eftersom jag då redan har, vi säger då, lite finnar på min hals, så tänker jag fortsätta och jobba där eftersom jag redan är lite röd. Så då tar jag, där har vi den, lera som är hudfärgad. Och när man gör såna här, när man ska sy ihop, så är det egentligen bara till att göra som en extra hud liksom. Och då kan man ta och liksom bestämma lite hur lång den ska vara, eller hur stort området ska vara som man ska sy i. Då säger vi börja så. Sen ska jag ha lite verktyg. Och det här är sådana specialverktyg. Jag har faktiskt ingen aning var man får tag på dem någonstans, utan jag fick dem när jag gick min utbildning, och sen dess så vet jag faktiskt inte riktigt vart de kommer från. Men jag liksom mejslar ut det här. Så att det inte är min egen hudfärg spelar faktiskt ingen roll. Jag har använt, när jag inte haft någon hudfärg lera, så har jag faktiskt använt både blågrön och brun och röd också. Så länge man kan göra den till sin egen hudfärg efteråt med foundation, så kan du faktiskt använda vilken färg på leran du vill. Så hittar du ingen i din hudfärg, så brukar det funka jättebra ändå. Så, då har jag den färdig där. Det är liksom min lilla extra hud där. För att hålla den på plats så att den liksom inte åker av, så kommer jag lägga på latex. Och nu har jag inte beställt liksom nytt teatersmink för i år än. Så att jag köpte det här på Teknikmagasinet. Det ska jag dutta på. Liksom för att försegla. Och så vill man få det här att gå snabbare, så kan man ta en hårfön och föna på. Så nu ska jag bara få det här att torka helt och hållet. Så, nu har det torkat relativt ordentligt. Så, nu kommer jag att sminka på det här som om det vore min egen hud. Alltså med min egen foundation som jag använder till vardags när jag sminkar mig. Och det kommer fortfarande lämna en ganska så, om man säger, skrovlig yta. Så jag tycker inte det gör någonting när man ska göra något sånt här. Så har det lite sån här, nu ser det mest ut som ett eksem av något slag. Så vill man ha en eksemig look på Halloween, så kan man ju faktiskt stanna här då. Men jag ska inte stanna här, utan jag ska fortsätta att lägga ett puder ovanpå för att få liksom foundationen att fastna ordentligt. Då lägger jag ett transparent puder utan färg i. Så. Sen så kommer vi till det roliga. Nu kommer jag använda det här verktyget igen, fast en annan liten bit av det. Och liksom spräta upp där jag vill ha mitt lilla sår, eller vad man säger. Så jag tänkte att jag börjar med att spräta upp ett litet hål. För att sedan klippa upp det, så att inte latexen gör att det blir, alltså, för att latex kan ju gärna bara följa med, och det kan bli att man drar bort all latex istället för att göra ett litet hål, om man säger. Så man har liksom gjort en liten extra hud ovanpå sin egen hud, kan man säga. Nu så ska jag börja måla inuti själva såret, och då kommer jag använda fet smink från Grimace. Som jag kommer att använda för att göra färgerna så realistiska som möjligt. Så jag börjar med att inuti själva såret lägga en mörkröd färg. Och sen så är det ju faktiskt så att alla tål inte latex, utan vissa kanske får utslag och grejer av latex, för att det är ju ganska så starkt. Och då kan man använda andra saker istället, till exempel vax. Och det kan man nog inte köpa på Teknikmagasinet, men det finns i diverse hobbyaffärer och på internet istället. Det är väldigt, eller det är snällare mot huden än vad latex är. Jag har bara inte köpt det än.
det kommer. Så. Någonting. Och sen så kommer jag att använda någonting som heter blodpasta. Och lägga i såret för att få en liten, vad ska man säga, en geggig effekt. Och den ska jag bara hitta först. Den här är också från Grimas. Och den ger liksom en väldigt, om man säger, den blir lite så här kladdig. Och ger en ganska så äcklig känsla i ett sår liksom. Det ser ut som att det är lite så här mojs där inne. Sen är det också viktigt att måla, om man ser insidan på skinnflikarna som hänger utanför också. För de, naturligt så är ju de också lite blodiga. Och det som är så skönt med sånt här är att man inte behöver vara speciellt noggrann, eftersom att ett sår sällan är perfekt gjort om man inte har gjort ett väldigt, väldigt fint snitt med en kniv till exempel. För ska man göra skärsår så är det ju inte speciellt realistiskt om man gör en rodnad runt och sådär, utan då är det snyggt att det bara är helt klint och inga konstigheter liksom. Men nu tänkte jag göra så här lite rodnad runt såret, och jag tänkte göra att ja, men så att det blir lite infekterat och lite äckligt helt enkelt. I de såren som är allra roligast att göra. Så, någonting. Ser ut som jag har ett jätteäckligt sår där. Sen nu då så ska jag göra den här själva rodnaden. Och rodnad kan man göra med lite olika färger. Jag brukar använda dels lite såna här gulgröna färger. Dels då rött självklart. Lite mörkare, vad ska man säga, en nyans mörkare än vad min hud är själv. Så att man kan använda foundation så här. Man behöver inte ha massa fetsmink och grejer, utan nu får inte jag upp den här. Jag försöker öppna den men det går inte. inte massa fetsmink, utan du kan faktiskt göra detta med helt vanligt smink också. Det är inga problem. Så jag tar en pensel och målar lite. Nu blir den här väldigt rosa, men det gör ingenting. Så ska jag ta den gula. Eller den gröngula. Och sen så gör det ingenting om det kommer lite utanför eller ja, om det hamnar lite här och sådär. Det blir bara mer naturlig grej då tycker jag. Så att, kör, bara kör. Nu lägger jag lite rött. Och sen då grått. Just för att få lite så här blåmärkesfeeling på det. Och sen är det så här, finns det inte så där jättemycket regler och lagar. Här är det bara till att måla på liksom. Och sen tänker jag så här att när jag ändå är på gång så gör jag ett sår till lite ovanför. Så. Det får bli runt. Tyckte det såg ganska schysst ut ändå. Så gör jag samma grej där. Oj, åkte den i golvet, men det gör ingenting. Börja med rött. Och sen så kladdar jag i lite av det här härliga gojset. Så någonting. Nu så kommer jag göra det jag tycker är roligast. Det är som att de flesta tycker ser lite äckligt ut, och det är att sy det här. Nål och tråd. Så. Och sen så ska man då försöka att inte sticka sig i sin egen hals. Det kan man ju faktiskt göra. Men försök att låta bli det så ni är jättegulliga. Men alltså sy som vanligt liksom. Så brukar jag liksom, ja, men man kan sy något stygn så där, och sen så kan vi säga att nej, men det har gått upp på resten av såret. Syns kanske inte det så mycket där, men i alla fall det är lite grann. Så nu tänkte jag att vi skulle köra på mer blod på det här för att det ska bli lite roligare. Och då köpte jag också på då Teknikmagasinet. Gud vad mycket reklam för Teknikmagasinet det blir nu. Men det är faktiskt inte sponsrat, utan det är jag själv som har varit där och handlat. Vampire Blood. Det här tycker jag torkar väldigt snyggt. Det ser faktiskt väldigt, väldigt verkligt ut när det torkar. När jag öppnade det så kändes det inte så där. Oj, det här kändes lite B. Men när detta väl torkar så ser det faktiskt ut som riktigt koagulerat blod. Vilket är ganska ballt. Sen så kan man ju, där man har satt stygnen, så kan man ju liksom dutta till som små prickar. Eftersom att man får ju kanske, det blir ju inte så... Eller det blir ju små prickar när man syr. Men så,
Och sen så kan man om man vill och liksom bara freaka ur och bara kötta på en massa blod runt omkring här. Och de flesta vill ju faktiskt att man gör det, så jag tänkte att det kanske jag kan ta och göra också då. Ska bara hitta någon form av pensel jag kan göra det med. Jag var inte riktigt redo för Halloween igår. I år, det var så himla snabbt så att jag har inte köpt några grejer till ännu. Pensel kommer jag ta och sen så kommer jag liksom att bara... Och det är nu hela looken liksom får ett mycket mer realistiskt utseende. Hela looken säger jag, hela såret. Jag vill ha lite svart i såret också. Bara för att få mer djup i det. Så, jag tycker det här börjar se helt okej ut faktiskt. Så här kan ni alltså göra ett sår. Med hjälp av ganska enkla medel egentligen. Och som sagt, jag har inte ens handlat de grejerna som man verkligen behöver, som latex och blod, har jag handlat på en vanlig hobbyaffär. Så att det behövs inga specialare eller någonting, utan det kan vara väldigt, väldigt enkelt att göra en sån här grej. Och som sagt, för att få inspiration, idéer, kolla på film, kolla på internet och kolla på liksom hur är det så. Och så får man tänka lite logiskt helt enkelt för att kunna göra det här. Jag hoppas att ni fick lite inspiration för den här och kommer ha en riktigt rolig Halloween. Så syns vi sen igen nästa vecka, så får ni ha det så bra så länge. Hej då!